Tjena allihopa, välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt utav Days Gone. Och vi fortsätter vårt äventyr. Vad var det ens vi gjorde för? Just det, vi räddade Lisa från massa rippers. De här galna fanatikerna eller någonting. De som typ, jag vet inte vad de håller på med. De rakar sig och skär sig massa. Och är helt galna. De hade kidnappat Lisa från ett läge. Så vi räddade henne och tog med henne till något nytt ställe. Till någon ny person. Ett annat läger där vi liksom har tydligen bott tidigare, fick vi reda på. Så ja, vi kommer säkert stöta på det lägret igen. Nu fick vi ett meddelande att vi ska åka till Boozer, till vårt gömställe här. Så jag tänker vi tar och snabbfärdas dit bara. Ni får gärna ta och lämna like för mer Days Gone. Tack så mycket, vi håller liksom en jämn nivå på de här videorna. Så det känns som att många av er kommer tillbaka och kollar liksom, följer serien. Vilket är sjukt kul och uppskattas väldigt mycket. Tack till alla som skriver fina kommentarer, lämnar likes och sånt här. Det här är bara början på kanalen. Jag har tänkt att vi ska fortsätta liksom ladda upp fler let's plays och sånt framöver. Och ja, bara kriga på. Så vi går in här nu, vi skiter i vad Tucker och säger. För hon är en gammal kärring, så bara gör vi det här uppdraget istället med Boozer. Vi börjar få ordning på Boozer skulle jag säga. Hans arm är väl nästan typ läkt snart. Och det betyder att vi kommer kunna åka norrut till lite snö och sånt. Jag vet inte om det kommer vara nice. Eller det kanske är i slutet av spelet. Jag vet inte. Vi får se vad som händer här nu. Vi går runt med vårt bordsben på ryggen bara. Okej, okay, så se till att vila lite. Jag vet inte. Jag tar upp lite skrot bara när vi ändå här. Vi ska upp och snacka med Boozy Booze. Vår muchacho Boozer. Han ligger och sover. Måste vi vila också? Tydligen måste vi ta och sova. Så det här uppdraget. Ska vi ta och sova? Det är ett uppdrag i min smak. Det är jättebra. Så där. Oh! They're coming. What? They're coming. They're on me. Sugar? Wizard, what's going on? Ah, jag trodde... How'd you get in here? Whoa. Jag trodde han siktade på oss först, men nu siktar han på oss. It's Deke. Let's just calm down. Don't come any closer. I will kill you. It's all right. Oh. No, I will not! Du förstörde vårt tak. Oh, Jesus Christ. Boozer, what the fuck? I heard him. I heard voices. Oh shit. I mean, you heard him, right? No, I didn't hear shit, Boozer. You got blood poisoning. I do not. Yes, you do, Boozer. Just take a look. I don't need to take a look. I'm gonna get you some help. Look, I don't need some. Come on. Hur blir man en sån zombie? Don't need help. Är det om man dör eller om man blir sjuk? Håller han på att förvandlas till en freaker, eller? Okej, okay, Boozer. Trying to blow your head off. Det är lugnt. I thought I saw something, you know. Vadå såg något? Vadå? Trodde jag såg något? Jag trodde jag såg en fluga på ditt huvud, så därför försökte jag skjuta den. Det är den enda bortförklaringen han kan ha. Putta ner honom. It was in my head, you know. Alltså snälla, jag vill gå förbi dig. Du är seg. Man kan inte. I could hear him, Deke. Man kan inte gå för honom. Man kan inte gå för honom. Deke. Footsteps pounded in my head. Boots. Just a few more steps. Vi är ju den som är seger. Det är han som har, kan gå. Sådär. Tycker typ jag hörde något också. Help. I can goddamn walk. I can okay. Walk. Okay. Hej då. Okay. Då får du vara kvar där. Så jag menar, jag antar att vi tar honom till något läge nu eller någonting. I don't know what happened. I saw him. Yeah, now come on. Get on, we gotta go. Jag vet inte vilka han såg. Var det Reapers han såg eller var det sån här zombies? What? Eller Freakers? Where are we going? I don't... It's just a short ride, Boozer. It'll help clear your head, right? Yeah, okay. That'd be good. Till Lost Lake. Okej, okay, så nu ska vi ta honom. Du är jättelångt bort. En kort tur. Det här är alltså till det läget där vi var innan. Lost Lake, där vi lämnade Lisa. Nu har vi helt plötsligt ingen bensinnivå på den här. På hojen. Where are we going? Deke. Jag måste hit. You remember when we first rode out of Farewell?
Vart är vägen? Like... Yeah. Varför skriker alltid Deke när han kör mot cykeln? The highways were... They were all choked up with cars and so many people. All on the move, thinking of it. If they could only go fast enough, that they'd outrun what was coming. Yeah. No one could move fast enough, Boozer. No one saw it coming the way I did. So by the time they said fuck it, you know, and started walking and then running, it's too late. Too late. And I remember watching the freaks, watching them all come, thousands of them. Vart vill han komma? All those dumb shits just got swallowed up. Yeah, I remember. When you see a thing like that, you know it's only a matter of time before it's our turn. Nothing's gonna stop it, Boozer. Not a goddamn thing, but... But do you know why we keep going? No. Nay. Because what the hell else are we gonna do? Sant. Yeah. Han sa det också. Åh, musik. Det här kommer säkert vara copyright, så vi kanske får ta och klippa här. Spelar inte så stor roll, men... Kan vara copyright claimad den här låten. Nu skulle inte få en med, för sånt är livet nu för tiden på YouTube. Hur långt har vi kvar? Det är 800, okej. Vi åker ju bort från skiten, men jag tror att vi måste ta en den här vägen. Jag gillar att de har tagit bort det på alla zombies och sånt. Det är mycket mer chill när man åker. Alla zombies är borta. Och ingen bensin som man behöver tänka på heller. Här, nu var det någonting vi upptäckte. Okej, så här är någon infesteringszon. Här är en massa zombies egentligen. Brum, brum. Alltså, den här kartan är nog den är ganska stor ändå. Den är ganska stor. Det finns mycket att utforska, mycket att upptäcka. Stort spel. Både norr finns ju också, för vi ska ju norr. Eller så är det liksom bara att vi åker norr och klarar spelet då, jag vet inte. Och här var vägen. Är det helt blockad nu? Jag förstår på ett sätt varför de tar bort zombies, men det känns lite konstigt att åka runt, för vanligtvis är det hur mycket zombies som helst på gatorna och sådär. Hjälp på natten. Men de har väl tagit bort det bara för att det inte ska bli några problem till att ta sig fram. Skulle jag gissa på i alla fall. Så nu är vi framme. Lost Lake, vårt gamla läger skulle jag gissa på. Oj, jag åkte lite fel. Vi ska upp här. Gasa nu. Det var typ ingen väg. Aha. Jag tror... Okej, vi är inte riktigt framme än kanske. Eller är det här någon hemlig mötesplats? För jag tror inte vi är supervälkomna i det lägret. Så kan bli intressant att se vad som händer här nu. Det kan bli riktigt intressant. Så tog vi med... Oj, vänta. What are you doing? Rakar vi oss? Figured you'd get all prettied up before heading in. Oh, you know. Yeah, I figured I'd stop in the lodge, have a few beers, and then just stroll into the infirmary. No, I'm just sick of it. No, I don't care. I'm just fucking with you. Hey, Deke. Han ser ju bättre ut skägg än vad han gjorde innan, utan så. He'd kill you if he ever saw you again. Oh! And if he said it... That old man doesn't remember his name half the time. No. Hey, he'll remember. You gotta stay awake. We're off the open. Han sa ju att de inte tyckte om oss på det stället. Ledaren vill döda oss, typ. All right. Hey, Dick. Yeah. Don't you kill anyone in the camp, okay? Varför skulle jag höra det? I'm not gonna kill anyone. Var det därför vi blev bortskickade därifrån kanske? Never better. Så hur långt bort det är läget då? Jaha.
here. You heard the bike, same as me. Probably some drifter. Not worth dragging me out here. Ska jag gå dit? Jag kan inte åka. Om du blir upptäckt börjar fienden leta efter dig där du senast syntes och lördes. Undvik dem genom att hålla dig gömda. Okej, okay, ja, whatever. Tyst, Boozer. Okej, okay, så jag tänker inte döda någon. Så vi får helt enkelt försöka att inte döda någon då. Svamp. Jag visste inte ens att det fanns svamp i spelet, men tydligen. Ska vi ta och göra så här kanske? Blup, blup. Blup. Jag antar att vi typ ska smyga oss in. Och typ försöka hitta någon som vi kan lita på typ. Jag har inte lyssnat på vad de sagt, men det fanns många bra buskar där. Kan man gå runt typ? Jag hade typ velat gå den vägen. Där var en. Jag bara markerar lite fiender så vi har lite koll. Där var en också. Det känns svårt att gå den vägen där, för det är väldigt smalt. Och inte så mycket, ja det är lite vass och sånt absolut, men det där känns nästan som ett bättre alternativ. Och typ gå runt här. Om det är rätt vet jag inte. Man kanske inte ens kan gå här. Är det några fiender? Är det några här? Där var en. Kan man gå i vattnet? Stämmer. Den vill att vi ska gå mer ditåt. Wow, du ser ingenting där borta. Det var en stor fågel som gick här, du såg ingenting. Wow, vem sa något? Vem ropade hej? Är det någon här? Jag försöker bara jag trycker för att markera folk. Så får jag markera någon om det är någon här, men det kan vara lugnt. Där är den. Tydligen är jag gömd nu. Jag älskar det. Där har vi. Så jag ska försöka smyga in dit. Hur ska det gå till? Enligt spelets logik, som ni ser nere vid minimappen, så är det ett kryss över ett öga. Är jag gömd nu? Det är underbart. Vi tar den långa vägen. I guess. Oh, hon typ såg någonting. Hon såg oss nästan. Jag vet inte om man kan gå runt alltihop ens. Oj. Kolla åt andra hållet, bra. Lämnar uppdragsområdet, så det kanske vi inte kan. Jo, vi klarar det. Smyg in i sjukhuset. Kan det snälla finnas någon buske här eller någonting? Nej! Yeah, I thought I saw someone.
fånga dessa vakter. Misslyckas vi då. Så vi måste verkligen smyga förbi alltihopa. Uff, jag blev livrädd. Jag hade inte markerat den så jag visste inte att det var någon där. Men okej, okay, så vi misslyckas första försöket. Vi får helt enkelt, jag vet inte, jag får ta och klippa eller någonting tills när jag klarade. Vi får se hur långt bak måste vi gå. Vänta, vart hamnar vi nu? Vi hamnar på något helt annat ställe. Ja. Det kanske är bättre den här vägen. Här känns det ju, här var det lite mer buskar. De sätter sig där och chillar. Ni såg ingenting. Alltså det är hur mycket finare som helst. Vi behöver en sten. En sten. Jag vill lura bort dem kanske. Men det kanske vi kan göra sen. Vi kanske kan smyga hit. Nu är problemet att det inte finns någon mer buske. Ja, vi kanske får gå runt alltihopa. Kan vi kasta en sten typ? Hur långt kan vi kasta? Whoop! Someone's throwing rocks? A rock. Something's out here. Den personen. See anything? Heck. Vänd dig om. Tack. I saw something. So what are you talking about? Nej, den såg någonting. Joe's got scars all along his head, like they were trying to scalp him. Raymond? And the men we buried, they were butchered, Mike. Butchered. Okay, det är lugnt. Shit, Iron Mike, Schizo, son of a bitch. Ah, är det här dom Iron Mike och Schizo? Gå dit bort. Stick härifrån. Någon som kastar styr? Someone's out here. Jag är väldigt tyst, jag ber om ursäkt för det här, men det här är viktigt. Lägligt placerade buskar. Jag är en mästare på kassasten. Huh? Something's out here. Hey there. How's it going? It's going good. They're not here. But you can go in and see for yourself. Gå dit och kolla igen. What the? Someone's here. Alltså vi lyckas ändå. Det är ändå, vi ska ändå ha lite cred för det. Just gotta find a way inside. Ja, men driver du med mig? Tusen, ska vi klara det? Det här känns inte så säkert. Det tar för lång tid, skynda! Got it. Du behöver inte ropa. Okej, bra. Jaha, man hade kunnat klättra in genom fönstret. Kanske. Nej? Nej, okej, vi skulle bara hämta den där. Ja, jag vet inte om det var meningen att man skulle gå in den vägen. Förlåt, jag blir så himla fokuserad när jag gör så här smygar uppdrag. Hi Ricky, hi Addie. I don't want any trouble. So if you ladies just step aside, I'll show you no, my way. What the hell are you doing in my infirmary? Oh, are you gonna shoot me now? Oh, wait. There's a code, right? You can't shoot a woman unless you have to. Well, now you have to. Oj. Hon här var ju typ verkade vara på vår sida förra avsnittet. Ah, shit. Okay, look. Why don't you just let me explain? Check what's in the cooler. What are you selling narcotics for Tucker now? You know, when you brought me that girl, I thought you had changed. But clearly you haven't. Jag har förändrats väldigt mycket. Narcotics. What?
It's antibiotics. Boozer's sick. He's got blood poisoning. Mike had no place else to go. Blood poisoning. Varför hade vi inte kunnat fråga typ Copeland eller Tucker eller någonting om de har antibiotika? I fucked up. Bring him in. Go and get him. Bring him here. No, we can't do that. Yes, we can. Look, I don't care who he is, and I don't care what Iron Mike thinks. Hey, Addy. A man is sick. Addy. Vilken hjälte. We have to look out for each other. Baby is all we got. Baby. Okej, så bra. Addy är en riktig bror. Och vi kan gå in med Boozer. Okej, något sidouppdrag är uppdaterat. Så nu kan vi bara gå ut här, eller? Precis nyss var vi helt körda om vi hade gått här ute. Men nu är det lugnt. I remember. You call this a bike? It may not be a fancy drifter bike, but it gets the job done. Vad är för fel på den här? Jag kan inte motorcyklar. Den ser väl likadan ut som den vi har. Kanske inte riktigt, men nästa. So long, suckers. För 5 sekunder sedan hade ni skjutit mig, men nu är det lugnt. So, how's she doing? The girl that I brought in, Lisa. Standard att vi ropar. Are you gonna take me to see her? No. Nej. God damn it, Ricky. What the hell? Why not? Hon är inte här. Oj, jag sa det. Wait, hold on for a second. Where is she? A few days ago, Schizo assigned her to a scavenge run. She and 3 others headed over to the rogue camp to look for supplies. They came back without her. Oj. You're telling me they left her? They left her out in the shit? They didn't leave anyone. They said she ran off. Jesus. Så Lisa rymde. Wolves, freaks, rippers. Choose your poison. What was Schizo thinking, sending her out on a supply run? Everyone's gotta work, Deke. That's the deal, and you know it. I don't believe this shit. Look, she'd been surviving in Marion Forks for years when I found her. Yeah, then maybe you should have left her there. Sant. Vi är typ förstörd för Lisa bara. Men kolla, där är min snygga hoj, den är mycket finare din, för min är blå. Get back, don't make me blow your goddamn head off. It's me. No, get back! Hey. Hey, it's Ricky. You remember me? I rode with you guys a year ago. Ricky. Tomolo? Han svettas jättemycket. Yeah. Tomolo to Boss Lake? Yeah, man. Hold on. That's right. How are you doing there, Boozer? You doing alright? PG. Skitbra. Aldrig mått bättre. It still didn't give you the right to steal our shit. Are you kidding me? Look at his arm. What was I supposed to do? Huh? I don't know. Maybe ask. Jesus. Look at you guys, the biker boys. Biker boys. You're badass drifters in this shit, right? Now you come back crawling to Iron Mike. Oh wait. Iron Mike. Varför heter han Iron Mike? Help me get him back to Addy. Biker boys, jag tänkte göra ett B, men jag vet inte hur man gör ett B. Come on, pal. Let's go. Need your help. Ricky. Yeah, Boozer Ricky. Boozer är helt borta. Han har druckit för mycket booze. Så jag antar att vi kör dit nu? Nej, jag hade velat köra iväg. Det hade varit så kul att bara så här, köra lite fram hela tiden så han inte hinner hoppa på. Wait, where are we going? Bam! Addy said she's agreed to take a look at your arm and see what she can do. What? No. No, you're not taking me to some goddamn camp. I can ride, damn it. Damn it. Boozer, it's just for a few days. Get some shit for your arm. Han tror vi ska lämna honom, du. No. You know what it's like there, Deke. You're not thinking straight. This isn't the hot springs. This is Lost Lake. Iron Mike. Remember him? Iron Mike. Iron Mike. He's gonna get us killed. He said. Oh, like a little. That was a long time ago. They built the place up. They got more people. We're all gonna fucking die. We're coming too. We'll be long gone before anything like that happens.
Camp's got the only dock in 100 miles. Now, Addie, det var därför han ville hit. Take care of it. Just a couple of days. Spelar lagligt. Then we ride the hell out of here, right north, like you said. Get the hell away from all this. Yeah. Och jag fel honom. Jag trodde jag skulle dit, sen så kollade jag på minimappen, då verkar det som att jag åkte fel håll, så sen så bara avbröt alltihop. Alltså jag vet inte vad som händer. Spelet har lite, inte buggar kanske, men det är lite så här, när man åker på motorcykeln ibland så laggar det till en del. Men jag har inte stört mig så mycket av det tidigare, men ibland kan det lagga till lite. Och okay, so en del gubbar kan försvinna och liksom så. Coward. Yeah, you got that right. Well, how long? And until he can ride, I mean. You mean how long do you have to be here? Oh. We have antibiotics, but it's not enough. Vi måste åka och hämta någonting, kan jag tänka mig. I might let you stay. Your friend will have a chance. Får vi träffa Iron Mike eller? Får vi träffa honom? Jag vill träffa honom. Hur hemskt kan han vara? Så vi ska gå med Ricky. So what happened? How did he burn his arm like that? We ran into some rippers. De grillade marshmallows. Guess they didn't like his tattoos. Det är massa uppdrag och sånt som uppdateras. I've heard about them doing shit like that to themselves, but not to people they're trying to recruit. Boozer wasn't any goddamn recruit. Guess Tucker should have made a deal with him like Iron Mike. And what? Come on, Ricky. He doesn't get it. Carlos isn't going to honor any deal with Lost Lake, not for long anyway. And Carlos, vem är det? Är han en... What? He sees more than you think. Vad, så Tucker har... You've just been doing your best to kill it. Så Tucker har en deal med Rippers, eller? What? Carlos har inte koll på om vi har fått höra om tidigare. Men nu får vi träffa Iron Mike alltså. Måste vi öppna? Varför sparkade vi upp dörren? Det är schizo. Mike, we do not have enough for those that pull their own weight, let alone a goddamn cripple. He's not a cripple. He can work. I say we throw them out on their asses. Mike, that is not who we are. Okej, där är Mike. Han ser snäll ut. Han schizo ser lite... Being Tucker's little bitch, finally. Raymond, stop it. Don't call me that. I'm pretty tired, all right. All right, enough! See? You know who the fuck this guy is, and you know what he... You hold on! And you! You put that shit away. Han schizo, han stör mig på det då. Mike verkar ändå lite mer. Deacon was one that brought me the good. I know. And I know what kind of man he is. What he's done. He done any worse than you? Ricky? How about me? Nej. We've all been out in the shit, Schizo. We've all done things we're not proud of. Vad är det vi har gjort? Jag vill veta. We need another rider. Oh no, wait a minute. I just need a few days and some antibiotics. Sen sticker jag härifrån. För jag hatar er. I'll do whatever it takes. Whatever it takes. Sure, Mike. Whatever you say, I'm on board. Jag har en känsla av att de här, det kommer bli något... dåligt med dem här ändå. Jag gillar Mikes hatt dock. Jag litar inte på dig. So you're the one who brought them in. I didn't bring them in. Jag vill lyssna på vad de har att säga. But he broke into the infirmary. Jag chillar lite och går med dig, Mike. Okay, tackle shop isn't exactly secure. Jag pallar inte. You were supposed to fix that weeks ago. Jag går med dig då, Mike. Oh, so what? You're hooked up with Addie. Ricky told me you stopped running for Tucker. Sent that little girl here instead. Yeah. I'm sorry I lied to you before about doing runs for Tucker. How long you been drifting? You and Bill. I don't know. Bill. Like it's a booster Bill also. If folks don't put down some roots,
Figure this shit out. Grow some food. Come next spring, won't be none of us left. De är ganska fint läge här, och så runt en sjö är ju bra. Jag vet inte om zombies kan simma, men om det kanske inte är så djupt eller. I want you to know that as soon as he's patched up, we're gonna put together some gear, we're gonna ride north. There's a camp up there near Smith Rock. Boozer's never been there. Anyway. Okay, so vi har varit vid det läget. Ghost down here, it's time to move on. Fresh start, eh? Yeah, I can respect that. Now go on. Leave me be. I got some thinking to do. Men varför skulle vi gå med dig om vi skulle lämna dig? What? Just have Ricky radio me if you need something. Varför? Okej, vi klarade uppdraget i alla fall. Han bara, gå med mig. Och sen bara, nu får du lämna mig. Okej, whatever. Se, vi klarade det här någonting. Han är min bror, klarade vi. Sen är det en massa andra. Någon jag kände förr. Det är allt vi har. Håll dina vänner nära. Nu blir det att åka av. En ny... Det ser ganska nice ut. Vi måste fixa vår motorcykel. Vi måste åka till Copeland och göra det. Vi måste fixa vår motorcykel. Stajna den lite. Pimp my ride, liksom. Sherman's Camp kryllar av dem och berättar att vi har pratat med Eddie. Okej, så vi ska snacka med Eddie, men vänta, vad har vi mer för berättelser här då? Vi har låst upp massa grejer här. Så vi har ju först den här Rippers-läget åt Copeland som vi måste rensa ut. Och på ett ärende åt Eddie. Och sen ska vi, det är vårt strå till stacken, så vi hjälper det här i campet då, Sherman. Vi hjälper dem här. Vi har fortfarande med de här infestering, vi har bakhåll fortfarande. Och sen det där, har vi någonting mer där? 71% av det här har vi klarat, att hålla Boozer vid liv. Så snart är han fullt vid liv. Det är bra att veta. Nu blir det åka av vad vi klarat av. Boozer kan inte åka norrut förrän vi fick lagat hojen och fixat lite utrustning. Det verkar som vi har klarat av allt det nu, eller? 100% ju. Så det är nice. Jakten på Leon var ju länge sedan. Du är säkerhet, Lisa 60%. Hon känns inte som hon är så säkert förvar. Vin tillbaka Rickys förtroende. Okej, okay, så vi har haft någon fing där kanske. Det är allt vi har. Är det den enda läkaren så jag ska hjälpa om jag kan? Det vore bra att vinna tillbaka Iron Mikes förtroende också. Håll ett öga på Schizo. Han kan förråda oss säkert. Skydda det svaga. Jag vet inte vad det är. Okej, okay, så där, vi tar och avslutar där. Vi har upptäckt ett nytt läger egentligen. Och fått hjälpa Boozer ännu mera. Så ja, det är ju laddat för ett helt fantastiskt kommande avsnitt. Så missa inte det. Prenumerera på kanalen och lämna en like. Så kommer det komma mer videos. Ni är bäst. Syns nästa video. Ha det!